ni sa det? Nej, jag har inte sett Johnny. Vem är det där? Det är Håkan. Han har försökt kidnappa Nicole hela kvällen. Underbart. Håkan! Ja? Du kan hoppa ut bilen direkt. Vad fan är frågan om nu? Hoppa ut ur bilen direkt bara. Vad fan är det nu? Hoppa ut i bilen bara. Vi måste prata du och jag. Vi ska prata bara, vi ska göra någonting annat. Vad fan ska vi... Vad ska vi snacka om? Ditt senare samtal. Häng med här på sidan bara. Vad fan har ni löst det eller? Kom hit, Håkan. Det här samtalet du ringde in till växeln till specifikt mig va? Ja. Om en är klar ingen som ska vara kidnappad med Nicole. Ja, hon står ju här nu ju. Ja, det stämde inte va? Det var en lögn va? Nej, det var det Zelda sa ju. Okej, för att jag ringde Klara efter att jag la på, alltså efter jag ringde dig där helt enkelt. Och hon skrattade rakt i telefonen. Ja men fan, kunde ha varit hotad ju. Kunde ha varit. Det är två olika skillnad. Kunna, eller kunde ha varit. Men hon var inte det, säger du. Nej, hon var ju inte det, nej exakt. Hon nej, var inte kidnappad. Men då är det fan, du ringde... då är det Zelda som har fan hon är ju. Zelda. Ja, oh, det är hon som har sagt att Klara ska bli kidnappad. Hon vet ju vem den jävla Arthur är ju. Och det är hon ja, som har sagt det, så jag var bara orolig ju. Och sen berättade hon för mig att nu är vi ute och åker här, och då blev jag skitorolig. Du är skitorolig. Nej, ja, inte nu, det ser ju långt ut nu. Vänta lite här nu. Oh. Ursäkta, hallå? Alltså det här är ingen parkering. Ni har tagit det med henne alltså. Okej, jag kan lösa det. Ja, tack så mycket. Vi har parkering 2 meter iväg. Ja. Gud, vad är som frågar de här alltså. Du Håkan? Ja, allt är under kontroll i alla fall. Gör inga sådana dumma samtal igen. Vadå dumma? Vad fan, det är bättre ja, det ett samtal för mycket. Det var trovärdigt. Ja, men ett för mycket ja. Är för lite ja, men det var, jo, men det var för mycket om och tro i den meningen, tror du? Jag går bara på Zeldas information. Jag går inte på Zeldas information, det blir inte bra då. Nej, jag ska inte göra det, nej. Nej, bra Håkan. Och parkera bilen nu. Ja. Flytta på er. Zelda! Vad håller du på med? Vad fan läcker du ut att... Alltså... Sån här. Jag tror jag... Ja. Sidor, eller? Nej! Nicole, din, alltså, vad händer här? Såklart, han har en tös. Vad vill du? Alltså, Klara, vad gör du? Ska... Alltså dricker ni alkohol på öppen väg? Nej, alltså, inte Klara. Vi har inte öppnat dem, ser du väl? Varför då stod ju fan en drack en sist. Du satt ju i bilen och snackade, nu ska vi åka och alltså, köpa Håkan, sprit. Jag... Så kan det vara tråkigt att göra någonting. Vad är det? Ha, hur läget jag med en konstapel som dig då? Det är jättebra, så Klara du kan hänga med till polisbilen. Va? Du ska blåsa. Jag är den nyktraste här. Du ska... Blåsa. Alltså, vet du vad? Alltså, du kommer och sen gäller det med... Nicole och sen gäller det Zelda. Va? Ja, det är bra nu. Du får ta hand om de här tre. Jag är nykterist. Du, han borde ta hand om dig också för du är väldigt ur balans. Nicole, vad är det där? Nicole, let's go. Vad är det där för jävla dialekt? Vi ska det blåsa. Är du gotlänning? Klara, en gång till. Jag kommer byta fingret. Nej, men alltså jag har släkt i Dalarna ju. Men jag dör och Klara. Alltså vadå Gotland? Det är det fulaste jag har tjejplanet. Catfight. Men Zelda, när ska du berätta för Frank då? Håkan! Vad är det nu? Va? Slå han! Vad är det jag hör? Ingenting! Slå han! Vad är det ni håller på med? Jag vill också vara här. Zelda! Zelda, öppna munnen fast upp innan den klämmer sönder dig. Av alla kvinnor på den här jorden så är du den sista jag skulle få lägga mina fingrar på, Zelda. Hur läget, Robert? Vad är det du håller på med? Kom ihåg, Robert. Jag står här, jag fattar inte här att du var hit. Bara för att du har gjort det så betyder det inte att du är skyldig. Och kanske Klara! Zelda! Kanske gjort det! Jag menar på något sätt i det här kolet. Ni båda pratar i varsin öra på mig och jag försöker bara få er prata ut med varandra för jag står inte på någon sida. Ja men du kan ju inte spela ut Frank, ja. Det är ju fan känsligt. Ja. Bland in dina egna känslor. Lyssna inte på Håkan. Vad fan, det var ju det du stod och sa där nere ju! Har du käften? Håll käften! Jag håller käften nu! Håll käften! Gå till din fucking bil där borta! Vad är det, Håkan? Hur kom alla hit? Vem ringer hit alla hela tiden? Jag typ känner...
Alltså vi kan inte vara någonstans. Jag sa att det var catfight. Nej, jag kan berätta allting som hände där nere. Vi rullade tärning och vem som skulle betala sanning och det blev Zelda. Va? Oh. Va? Vad är det med din tärning? Klara rullade tärning. Vad är det med din tärning hela tiden? Ja, men det är Håkan som vet jag håller på och pyrkade i kylen. Okej. Vi skulle hit och handla en macka till Klara. Oh. Hur kom alla hit? Zelda, det är magi. Okej. Okay. Ja, det är svart konst det. Ja. Jag har en GPS på dina alltså, trosor. Alltså, jag är bara besviken på det, Zelda, att du alltid ringer hit Håkan för mig. Ja, eller hur är det? Varför får Håkan komma för oss? Och du säger inte ett ord, Håkan. Jag orkar inte med dig. Var det inte konstigt, ju? Nej! Så, Håkan. Inte det är någon. Nej. Jag tror inte de ska slåss längre. Okej, du får nog rätt parkera din bil när Kupo kommer lägga en fucking bok på den. Okej, kan vi alla ta ett djupt andetag? Okej, okay, du har inte ett enda andetag till förrän du berättar för mig vad som händer, Zelda. Men Nicole, jag vet inte vad som händer. Vi tre skulle åka iväg och prata. Vi hoppade in i vår bil, vi åkte dit och köpte en förstör allting. Sen så kom Kupark, sen kom polisen, sen kom Håkan och sen kom hela... Jag var där, Zelda. Men vad är det med Frank? Vad är det du försöker med Klara? Vad med... Frank, vad är det att göra? Ingenting, det är Håkan som står och hittar på. Jag ringer hit Frank nu så får vi lösa det här. Nej! Åh gud, nej. Håkan är fan trögare än en fucking ollon typ. Johnny! Kommer den där jäveln. Han svarar inte. Vad fan är frågan om? Poppa ur din bil! Här är min... snackar du sådär? Här är min tärningskund ju. Jag säger att... Gör det bara, Walker. Nej, lugna dig. Det var det som hände. Klara med en annan man polera hennes. Det var inte dig. Det var inte jag. Ja. Jag kommer hit. Vad säger du? Jag vill inte säga några för sådana fula ord. Ja. Vi kom hit. Fransar. Jag ringde Nicole. Ja. Nicole lät upp sig. Fransar där. Och så tog jag med de här. Vad är frågan om? Alltså du låter skönt. Jo. Alltså jag såg det. Har du lappet med en bil där kan du riva den direkt? Kan vi bara... Nej. Kom nu. Personalpris. Ja, jag ser bilen. Men kom nu. Då får du ta med strumpbilen. Jag har gått på mig. Du parkerar. Parkeringsbot, din jävla amatör. Vad säger du? Fick du parkeringsbot? Ja, men vi river dem. Vi river dem. Ja. Vad fan har du gjort? Håkan. Ja, följ med här. Vad fan vill du? Ser du alla bilar där eller? De står rätt till skillnad från dig. Ja, om jag blev stannad av polisen ska man bota dig. Det skiter väl jag i. Det står fortfarande fel. Den är fortfarande fel för att jag blev stannad av polisen. Du kunde ha valt att parkera här, eller hur? Han sa åt mig att stanna där. Ja, vart är polisen? Han sa bra. Han står ju och snackar med Klara nu, din jävla idiot. Ja, då får du att följa med här. Ska vi att ta ett snack? Det, var jag. Det ser ut som det ligger underläggande här. Det står felparkerad den här bilen. Du, håll käften! Alltså, har du någon anledning till att inte tro på mig, eller? Ja, då är jag verkligen. För du inte har flyttat på bilen än, Håkan. Jag ska göra dig! Alltså, du har mycket fuffens på dig, du, va? Var han här, eller? Ja. Ursäkta, konstapeln. Får jag fråga en snabb sak? Ursäkta mig, ädla herre. Men du bad du Håkan att ställa sin bil där borta. Håkan, snälla, kan du ringa mig och säga att jag är... Nej, du bad mig stanna där, jo. Jag fick... Håkan, jag river inte den här borten. Du säger åt mig att kliva ut! Vad fan, du får... Klart. Kan du försvinna härifrån? Jag får 1000 spänn, ring Johnny, jag är kring. Det är bara då fan! Alltså du vet att jag kommer stå... Ja, 1000 spänn! Ställ dig mot polisbilen. Ja, det var inte meningen. Det är inte första gången jag har varit otrogen mot någon. Klara, vad gör du? Jag behöver snacka med dig. Klara, hon är i knipen. Hon behöver hjälp nu. Men alltså, ta det lugnt här. Nej, hon behöver knipen nu. Hon är i knipen nu. Kom nu. Kära du, vet du vad, det här kan... Han kommer här nu, det blir 1000 spänn. Ja, jag ger snälla för det. Vet du vad, det blev fel. Fruktansvärt fel. Jag är en väldigt snäll person. Utöver det. Johnny. Se till att få bort Håkan härifrån nu alltså. Håkan, fladda härifrån. Ösarma här. Nej, häng med. Jag tänker så här. Klara skyller med 1000 spänn nu. Du kan betala allt på en gång. Men så fort som fan du går härifrån så löser vi det. Ja, men löser 1000 lappen nu. Ja.
fan är det som händer? Jag vet inte, jag kommer få panik. Ja, men det känns som allting bara går utför. Vad fan är det som händer? Alltså Zelda, du bara skapar kaos i kväll. Jag vet inte, ingenting. Zelda, du... Jag håller med Barten nu. Fan, det betyder otur. Men jag vet inte om Panadilla stoppar min blödning. Vad fan går det med dig? Ja, det går mindre bra. Ja, jag hade ingen panadilla. Ja, det är bra, va? Vad synd om man. Ja, men Zelda, vi sällan vill bara skicka mig till sjukhuset. Ja, men, vad vill du? Ja. Vad säger du? Ja. Vad vill du? Nej, vadå? Har du panadil, Håkan? Har du panadil, Håkan? Ja, det var ju riktigt mysigt. Nej, ja, inte till dig. Ja, det var ju riktigt. Peder, har du en panadil till mig? Nej. Okej. Jag springer till Emil, fuck. Jag har lite tacklar. Ja. Jag har lite pizza slices där då. Du, tusen tack. Alltså, de där är ingenting att rövslicka för. Lugn ner i där borta nu. Va? Var inte så kinky. Han är en välkomstrunda med mig. Var inte så kinky nu. Okej. Ojämnt, rädda klara. Jämnt, rädda inte klara. Helvete! Vänta, vem har sagt det? Nu räcker det! Nu räcker det! Nu fan, släpp ni henne nu! Släpp henne nu! Släpp ni henne nu! Tärningen som... Vad har satt den? Aua! Nu kommer hit. Vad fan är det här för jävla... Sitt på henne nu! Tjena trött på er! Där har du Håkan! Aua! Vad fan! Nu är det kört för dig! Där har du Håkan! Vad fan? Jag tar hand om honom. Gör det. Vänta. Håkan! Alltså, fan alltså! Håkan! Håkan håller lite tärning. Åh, helvete här alltså. Som fan alltså! Hörrni, kan inte ni bara informera honom att... Jag vet inte hur Håkan försökte göra något fritagningsförsök på honom. Sjua på varandra, bilbingo. Nej, på en tärning. Han sa... jämnt skulle han rädda Klara, ojämnt. Så skulle han inte göra det. Han var satt där här! Håkan! Du fan släpp ner nu! Håkan! Du fick en sjua. Dum jävel. Det är ojämnt ju! Ja, då skulle du inte göra nå. Nu har du gjort bort dig då. Alltså är du helt... Ja, verkligen. Det är tärningsterapi! Jag är fri jävla man ju! Men alltså snälla. Det är frågan om här alltså. Fan alltså! Det är en ny tjej. Alltså fucka inte upp. Nu räcker det! Håkan, du kommer att tackla mig och nitar jord. Du ger en värsta labetten. Vadå, jag skulle bara, jag skulle fan hjälp mig jävla kusin. Fan, griper ni utan att hon fan, hon ringer, hon säger åt mig att jag ska hämta dig för löst det här jord. Som har gripit någon. Jo fan, hon griper ju, hon stod med handfängsel ju. Nej, Joel tog av handfängsel. Exakt. Var den borta? Ja. Ja, för helvete. Du ser ju. Vad fan Johan, är det du som har hjälpt henne? Jag behöver prata med henne. Det jag behövde göra. Men jag fick aldrig göra det, och sen kommer du ur chargen här och tacklar Johnny och sen ger han en labett. Vad fan, dra en jävla dansballen nu? Men vad fan, skulle vi fan hjälpa nu? Vad är tärningen som sa det ju? Bra. Du har ju snedat, Håkan. Vadå snedat? Jag fan inte snedat. Lås dig på dem här nu! Alltså Håkan, vad har du sagt? Nej, det vi ska inte göra. Vad säger du? Vad har du sagt till Johnny? Vadå, jag fan inte sagt... Vad har du hittat på? En massa skit? Vad fan, du säger åt mig att jag ska hämta honom och sen ska jag få 1000 spänn. Jag hämtar honom och sen ska jag få löst det härifrån. Vad fan, vad har du sagt? Du hittar på en massa skit? Jag hittar på vadå? Jag har inte sagt någonting. Ljuger du för mig nu? Nej, jag ljuger inte. Fan, Johnny och jag, vi är fan... Släpp mig, vi är fan spela tärning tillsammans, du och jag ju. Hallå, Getrobban. Lyssna, du kommer och... Alltså... Du drar in i bilen. Vad fan är det nu? Du drar in i bilen. Vad fan ska jag vara någonstans? Det är min syster. Du är okej, eller hur? Ja, jag är okej. Jag måste rulla ner till sjukhuset bara snabbt. Men ta den här hållet. Satan! Jag tar hand om det. Underbart. Vad fan händer? Men just dig! Nu säger ni fan! Ni håller på här nu! Alltså... Håkan, stå vid bilen här så kommer jag norpa in dig. Ja. Johnny! Vad fan! Klara, du får fan ju hjälpa mig, Klara! Jag vet inte vad Håkan sagt, men det stämmer inte där. Klara, du får hjälpa mig nu! Ja, hallå! Du kan inte droppa A och inte säga B, Johnny. Klara, hjälp mig nu då! Han har fått varningar. Jag skulle fan hjälpa dig ju! Johnny! Ja? Varför är du arg? Nu. Ja, men varför har man sagt det? Jag vet inte vad du säger. Nicole, fan! Ja, Nicole är en jävla hund. Robban!
Gött och Robban kom hit. Hej på natt. Att du är kär i Frank. Jag ska förklara det här jävligt noga för dig. Häng du med? Häng med.